Hej! Idag så tänker jag att jag ska göra en video om lite do's and don'ts i makeup-världen. Och jag tänker då visa er, på ena halvan av ansiktet tänker jag visa er på det sättet som man bör göra för att framhäva sitt ansikte och det sättet som man kanske inte bör göra för att framhäva sitt ansikte. Självklart får alla göra vad de vill, alla är fria att göra vad de vill. Men det finns ändå lite riktlinjer. Eftersom jag jobbar som makeupartist så finns ju vissa liksom riktlinjer hur man sminkar andra och hur man faktiskt sminkar sig själv för att framhäva sitt eget bästa, om man säger så. Så ja, vi kör. Okej. Do and don't. Många tror att det är viktigt att lägga en väldigt, väldigt ljus concealer under ögonen för att se pigg ut. Man ser inte pigg ut med ett ton lager vitt klet under ögat, utan det bästa är att faktiskt bara ta en neutraliserande concealer, eventuellt en rosatonad concealer, och lägga under ögat för att få bort de mörka ringarna. Jag vill inte ha mörka ringar, men jag vill heller inte ha vita ringar under ögat. Nästa grej är foundation. Tjejer, det här är inte så snyggt. Och killar också för den delen. Att försöka lägga en brunare nyans i hela ansiktet för att se brunare ut, det funkar inte riktigt, eftersom att tittar du på handen så har liksom inte handen samma färg som ansiktet, och sen plus att du måste sminka ner på kläderna, men på halsen, och då får du en massa smink på hals eller på kläderna, och ja, och sen så alltså du ser mest orange ut, och skulle någon liksom röra ditt ansikte så här så får du en fläck, vilket inte är så jäkla snyggt heller. Det bästa är att köpa en foundation som faktiskt är i din hudton, så att du inte får någon markerad rand ner på halsen. Då behöver du inte sminka halsen, och du kan ha vita polotröjor utan att få en massa kladd på dem. Alternativt att använda en brun utan sol innan du använder en mörkare foundation. Så nu har vi kommit till contouring och rouge. På min do-sida så har jag lagt en väldigt snäll, svag contouring precis under kindbenet. Jag har highlightat på kindbenet för att få en snygg form i ansiktet. Mörka färger trycker in och ljusa färger gör att det ploppar ut. Vilket då gör att om man lägger ett solpuder i hela ansiktet så liksom plattar det till ansiktet istället för att man ska få en snygg form, och liksom hela contouring-grejen försvinner lite grann. Så vill ni ha form i ansiktet så lägg inte solpuder på kindbenet och på näsan, för då trycker ni ihop allting och allting blir jätteplatt istället för att se levande och formigt ut. Lägger man så. Nu har vi kommit till min favorit, ögonbrynen. Hela den här trenden med stora buskiga ögonbryn är jättehärlig. Men vissa går lite överstyr när de tänker att det ska vara stora, maffiga ögonbryn. Jag har faktiskt sett mycket såna här bryn på stan. Och man blir mer rädd än tycker att wow, vilka fina ögonbryn du har. Så att jag tycker att det här är en don't. Medans se till istället att matcha din hårfärg, alternativt gå någon nyans mörkare. Jobba lite med det du har istället för att, alltså det här skulle lika gärna kunna vara ett klistermärke som jag hade satt fast på brynet. Och det här är en jättekänslig grej och folk kommer säkert hoppa på mig för att jag tycker att man inte får ha sån här ögonbryn. Men jag ger bara min lilla opinion om hur jag ser på det helt enkelt. Men här känner jag ändå är ett fint naturligt bryn. Har kammat upp det lite med bryngelé. Här har vi ett väldigt, väldigt påmålat, markerat bryn som jag mer blir rädd av än att tycka att det är en fin grej. Och det där ramar inte in ansiktet på samma sätt som det gör. Ögonskugga. Se till att sudda ögonskuggan ordentligt så att den blir jämn och fin och ser mer ut som en liten härlig skugga än som någonting som man har försökt rita abstrakt på en tavla kanske. Eyeliner med vinge. Det är någonting som många tycker är väldigt, väldigt svårt, och jag tycker att tycker man
tycker man. Jag känner så att tycker man det är svårt med eyeliner så kör hellre en kajalpenna än en flytande eyeliner. Och hellre i mindre skala så att det blir lite lättare istället för att försöka sig på en Amy Winehouse vinge på en gång. I alla fall till vardags skulle jag säga. Mascara. Först och främst var jättenoga med att byta mascara var 3:e månad för att en mascara blir faktiskt gammal och man har bara 2 ögon så man ska vara rädd om dem. Men böj fransarna, lägg kanske 2 lager mascara för att få en fin liksom, ögonöppnare istället för att lägga 15 lager mascara och få massa kladd och att fransarna liksom spretar åt alla håll. För att det gör faktiskt inte att man får ett öppnare och piggare öga. Nu kommer vi till en annan av mina favoriter, det är nude läppstift. Jag personligen tycker att ett nude läppstift är ett läppstift som tonar ner liksom för att fokusera mer på ögonmakeupen som kanske är ungefär i ens egen läppfärg eller kanske lite brunare för att ta bort det rosa eller mera rosa för att få fram det rosa. Det här är för mig tyvärr ingen nude färg och tycker jag passar mer till en ball editorial än till en snygg sotning en fredagkväll. Så gott folk, det var allting för mig denna gången, min do and don'ts. Hoppas att ni har lärt er något och att ni verkligen inte tror att jag säger här nu att man får inte ha jätteljus läppstift och man får inte ha markerade ögonbryn för man får ha precis vad man vill. Jag berättar bara det här utifrån min makeup-artist, om man nu säger makeup-artist-sida och hoppas innerligt att jag får se mer av det här än det här på stan när jag går ut. Glöm inte gilla klippet och prenumerera på Bang Beauty så syns vi nästa vecka igen. Ha det bra, hejdå!